Du Roger, vart är du? Sluta nu! Roger! Roger! Två en gång en liten fågel, jag en fågel. Han bodde på landet och Roger hette han. Han ville gärna leka med sina vänner, med sina vänner. Och Roger hette han mig. Två en gång liten fågel, jag en fågel. Han bodde på landet och Roger hette han. Han ville gärna leka med sina vänner, med sina vänner. Nej.